Lukas 24, vers 32-35. Och de sa till varandra: brann inte våra hjärtan när han talade till oss på vägen och utlade skrifterna för oss? De bröt genast upp och återvände till Jerusalem. Där fann de 11 och alla de andra församlade. Och dessa sa: Herren har verkligen blivit uppväckt och han har visat sig för Simon. Själva berättade de då vad som hade hänt dem på vägen och hur han hade gett sig till känna för dem genom att bryta brödet. Att just dessa två lärjungar var på väg till Emmaus när alla andra var församlade lämnade ett visst utrymme för spekulation. Och dessa två lärjungar får som höll på att komma bort ifrån klockan. Och det är därför Jesus mötte dem på ett speciellt sätt. Att lärjungarna trots den sena timmen genast bröt upp uttrycker iver och att det var mycket angeläget att få berätta för de övriga vad de har varit med om. Se lärjungarna skynda tillbaks mot Jerusalem. Lärjungarnas instinktiva iver att få berätta vad de varit med om ger en föraning om den berättelse som väntar i apostlärningarna. Vi behöver i den kristna gemenskapen ge utrymme för varandras berättelser om hur vi mött Jesus. Det är också helt naturligt att vilja berätta om detta för de som ännu inte fått möta honom. Hur gör du? Gud, min far, låt din ande fylla mig och ge mig en ny frimodighet att berätta om Jesus. Låt våra kyrkor vara platser där vi hela tiden får berätta om nya erfarenheter av Jesus. Hjälp mig att kunna berätta om Jesus för de som ännu inte känner honom. Amen.